centimeter liksom, för... röra vid här. Ja. Ja. Alltså Adam hade kunnat få en meter bort den där, så han hade ändå rört den. Tänk dig att mellan puppskyddet och dig ska din kuk längre vara ungefär. Blir det verkligen bättre av det här? Öppna upp det. Okej, okay, men det känns som att jag kunde sabba micken liksom om jag får skrika den här. Nej, men det kommer du inte göra. Fan, jag står ju där och skriker och har mig. Jag har fan mer kraft i rösten än vad du har. Jo, men jag tänkte din andedräkt kyler väl av micken lite grann. Om du vrider på den här lampspaken där inne så får vi lite mer ljud på dig. Ja, wow, kolla, där kom han. Okay. I know that feeling, bro. Jag vill inte veta vad du kan okay, göra. Okej, okay. Jo, men jag skulle säga så här, jag kan säga... And there ain't nothing I regret. Det är november månad och Erik sitter nästa år. Välkommen ut i du. Tack så mycket. Varför går det inte? Kom igen. Dåligt Nej. Men du är beredd på det. Ja, men hoppa inte på mig.